håller vi oss här. Och nu tänkte jag börja med att läsa lite. Jag heter Jan Malmborg, jag har skrivit den här boken. Jag kommer läsa lite ur den här boken också, som är en antologisamling med Olles texter som jag hittade under min research, som finns att köpa här borta. Men vi börjar med, i den här boken, så bara för att Jan-Olof är vår huvudtrubadur här ikväll, så tänkte jag läsa ett början på ett kapitel där Jan-Olof berättar om sitt första möte med Olle. Då var han lite yngre än han är nu. Den 26-årige trubaduren Jan-Olof Andersson befinner sig i sjunde himlen. Att få spela på Mosebacke etablissemang och som förband till honom. Efter sitt framträdande sitter han där lite spänd och lyssnar på sin stora förebild. Det är den 9 juli 1980 och han hoppas att kvällen aldrig ska ta slut. Ja, de har aldrig träffats förut. Ska det ges tillfälle för ett litet samtal efteråt eller inte? Mosebacke-chefen Bosse Stenhammar har varnat honom. Han kan vara lite vresig. Men när den solbrände Olle Adolphson kliver ner från scenen är han idel vänlighet. Han föreslår en öl och de inleder ett samtal som är fyllt av ömsesidig respekt ända tills det avbryts av en kvinnlig beundrare. Du spelade inte de sånger jag ville ha ikväll, säger hon. Ursäkta, men jag har inte alla mina sånger på repertoaren, svarar Olle. Det ska du ha, det har jag betalt för, fräser hon. Du är bara dum. Jag kan inte diskutera med dig, svarar Olle kort och vänder sig bort. Nästan 40 år senare kan Jan-Olof Andersson fortfarande häpna över hur smidigt Olle skötte samtalet med den påflugna kvinnan. Jag som var relativt ny i branschen tänkte, är det så man blir behandlad som trubadur? Och jag som blev varnad för att Olle ska vara otrevlig, berättar han. Men det var inget han visade upp den kvällen. Han verkade vara i bra form och hade säkert precis kommit hem från någon segling. Mm. Och han öste beröm över sin unge kollega som till skillnad från många andra i samma generation var klassiskt skolad gitarrist. Han sa att han gillade det jag gjorde, att jag inte slarvade. Själv tyckte jag att det var skönt att ha att göra med någon som kunde skriva noter och spela så bra som han gjorde, berättar Jan-Olof. Redan under sin västgötska uppväxt hade han märkt att det var något speciellt med Olles musik. Det blev ett sånt lyssnande bland folk när Olles visor spelades. Kanske berodde det på hans harmonik som var inspirerad av allt från jazz till tango. Eller var det något med hans sätt att berätta? Det där vem som Olle använde både i Grön kväll i Margaretelund och i vem, det skapar ju sån allmängiltighet. För mig var han ett rättesnöre. Ta bara hans 6 tåplattor. Att det kunde låta så bra bara med sång och gitarr. På den tiden var ju allting arrat. Jag frågade en gång Göran Fristorp om inte han kunde göra något liknande. Då svarade han, det är bara Olle som kan. Det var bara han som hade den där tajmingen mellan röst och gitarr, berättar Jan-Olof. Deras första möte skulle följas av fler. De skulle göra många gemensamma uppträdanden och resa till både Oslo, Karlstad och andra ställen. På. Ja, vi ska fortsätta vår vandring genom stan. En liten bit från Tegelbacken ligger Norrmälarstrand och där växte Olle upp med sina syskon och sin mamma och pappa. Och det blir en introduktion till nästa visa. En solig vårdag 1943 går brevbäraren och fotografen Gösta Ask längs Norrmälarstrands nyanlagda promenadstråk, som vanligt med kameran över axeln. När han kommer fram till den breda kajen nedanför Kungsholms torg stannar han upp. På en grushög sitter två grabbar i 9-årsåldern. Den ena är klädd i tjocka yllestrumpor, äppelknyckarbyxor, mörk tröja och en jägarhatt med fjäder. Den andra är ledigare klädd, rågblond och lite längre än sin kompis. Han sitter med ett skissblock framför sig, till synes helt oberörd och djupt koncentrerad i sitt skapande. Vännen följer nyfiket varje penndrag. Av någon anledning har grabbarna med sig en gammal vevgrammofon uppe på grushögen. Gösta Ask går fram och frågar om han får ta några bilder. Det går för sig. Dessa fotografier ska senare ge honom 25 kronor och första pris i Svenska Dagbladets fototävling Ungdom i vårsol.
Efter den lyckade fotosessionen promenerar Gösta Ask vidare längs kajen, helt ovetande om att han just dokumenterat ett stycke stockholmsk kulturhistoria. De båda pojkarna är den egensinnige Olle Adolfsson och hans följsamme vän Sigurd Siggeskog. Under några år på 40-talet Norrmälarstrands Don Quixote och Sancho Panza, så som Olle långt senare ska beskriva deras relation på omslaget till en LP-skiva. Skivan som hette Vad tänker jag på kom ut 1967 och innehöll bland annat melodin Siggeskog, en av Olles mest självbiografiska. Sångtexten berättar om de två vännernas upplevelse av det hektiska livet där på kajen, om knarret från trossarna och suckarna från tunga skrov, om lukten av vatten, av rök och solvarmt trä, om tjejerna i april när kvällen sakta föll på. I sin visa gjorde Olle sitt bästa för att framhålla dessa bilder från förr, från en tid då Norrmälarstrand var ett viktigt nav i stadens försörjning. Här låg ångbåtarna tryckt förtöjda vid kajen. Hit kom pråmarna med sand och sten och skuterna med grönsaker och frukt från Mälaröarna. Där bensinmacken och restaurangen nu står på kajen nedanför Kungsholms torg låg tullhuset där varorna klarerades. Mitt på kajen stod en rund paviljong. Det var färjekiosken där man kunde köpa poletter och ta centralfärjan över till Södermälarstrand. Olle och Sigge lyckades ofta smita ombord utan att betala de 10 örena för resan. Väl över på andra sidan kunde de hamna i slagsmål med söderkisarna och kom hem sönderslagna och med trasiga kläder. Men Olle gav sig inte. För honom fanns en lockelse inte bara i hamnsjåarnas värld utan också i de enklare kvarteren bortom strandpromenadens flotta fasader. När han på äldre dag vandrade längs kajen med en reporter från Dagens Nyheter berättade han om sin barndomsvärld. Norrmälarstrand byggdes som en front upp mot hantverksgränderna. Nere vid vattnet var det meningen att fint folk skulle bo. Jag höll ofta till i gränderna ovanför, samtidigt som jag bodde här nere. Tillvaron präglades av kontraster och så har mitt liv varit sedan dess. Ja, vi stannar i Stockholm och vi beger oss till Hamburger Börs nere vid Gustav Adolfs torg, i alla fall i närheten där. Året är 1956 och Olle har nu slagit igenom och han ska om några dagar göra sin första skivinspelning med en låt som han har skrivit ihop med Beppe Wolgers. Fredagen den 19 oktober 1956 är början på en hektisk veckända i Stockholm. Bland tidningarnas nöjesannonser trängs internationella filmpremiärer med lokala evenemang. Alfred Hitchcock ställs mot Marlon Brando och Frank Sinatra. På Lorry är det frånskilda och mogen ungdoms egen kväll. Och på Balpalais dans med Big Simon Brem och vokaliststjärnan Lil Babs. En annons är större än alla andra. På det gamla nöjesetablissemanget Hamburger Börs på Jakobsgatan är något nytt på gång. Det är premiär på en harlekinad. Där kan man få lyssna på den 22-årige Olle Adolfsson som i bästa finkostymen står på den lilla scenen och sjunger. Vid sin sida har han den 53-åriga danska artisten Lulu Ziegler. Framför dem i den nedsläckta lokalen sitter premiärpubliken bänkad med kaffe och avec. Stämningen är på topp. Tillsammans framför det omaka paret visan som ska bli Olles genombrott. Med en text av Beppe Wolgers och musik av Olle är okända djur en drift med kultureliten. Den som sitter där framför dem och som Beppe senare i sina memoarer ska beskriva som den glammande, glindrande världen, skådespelare, artister, direktörer, tandläkare, grammofonbolagschefer, förläggare, musiker, vänner och ovänner och syskon. Att Olle fått chansen att visa upp sig inför denna inflytelserika publik har han på många sätt restaurangchefen Carl Axel Lieberman att tacka för. Det är han som insett att Berns och Backivapen varit inne på helt rätt spår. Att kabaré inför ätande och drickande publik är den nya grejen. Det är han som bjudit in den dansk-judiska revydrottningen Lulu Ziegler till Stockholm. Jag hade läst i en artikel i Svenska Dagbladet om vad hon sysslar med i Köpenhamn och tänkte att hon kanske var något för oss, berättar han. Lulu Ziegler hade nappat och fick därmed en möjlighet att bringa lite kontinental lösläppthet till det grannland som gett henne skydd under andra världskrigets tyska ockupation.
Hon fick fria händer att skapa sin show, inom vissa ekonomiska ramar förstås, minns Lieberman. Som regissör hade hon engagerat den svenska koreografen Ivo Kramer och som scenograf den danske konstnären Björn Winblad. Bland övriga på scenen märkte skådespelaren Claes Tellander och den karibiska kalypsomusiken Touchy Grant. För ackompanjemanget stod danske Helge Jakobssons trio med Bengt Bergström på piano. I publiken på premiärkvällen satt de båda textförfattarna Beppe Wolgers och Lars Forssell. Olle har beskrivit premiärkvällen som ett epokskifte, ett ögonblick när dörrarna slogs upp på vid gavel mot Europa. Vi kom in i bilden samtidigt som rödvin, vitlök och pommes frites. Vi representerade nya. Och dessutom blev det en publiksuccé. Folk stod upp och hurrade och kastade hattar i luften. Inte för att det var så bra, utan för att det var nytt. Frisk luft. De var säkert också entusiastiska över att få ta sig ett glas i samband med att någon stod på scenen. Ja, vi fortsätter vår vandring genom stan. Vi återvänder nu till Södermalm. Eller har vi varit där tidigare? Det kanske inte har varit. Nej, nu åker vi till Södermalm, ser ni. Och vi tar oss upp på Mariaberget och Bastugatan, närmare bestämt. För där har en liten rivningskvart blivit ledig och Olle flyttar in. Bastugatan 32 är ett tvåvåningshus som kallas Gröna Villan. Det ligger på en betagande utsikt mot Riddarfjärden högst upp på Söders höjder. Omgivet av en vildvuxen trädgård och ett rött plank mot lilla Skinnarviksgränd. Det här är Olles första egna hem, om man nu kan kalla det så. Hit flyttar han i slutet på 1958. Han har fått ett så kallat stupstockskontrakt. Ett hyresavtal som kan sägas upp utan någon som helst varsel. Hyran är ganska human. 90 kronor i kvartalet. För detta får han ett litet rum på nedre botten med kakelugn och järnspis. Utedass, vattenpump och vebo på gården. Björkved för 11 kronor säcken. I kåkarna runt omkring har han många av sina vänner. Sven-Bertil Taube, som nyligen gift sig med fotomodellen Inger Åhman, bor på Bastugatan 19. Stig Claes som bor i sexan och ska snart flytta runt hörnet till lilla Skinnarviksgränd. Även Maj Sjövall, Olles gamla skolförälskelse, har skaffat sig ett litet krypin här uppe. När han flyttar in är lägenheten knappt beboelig, men den lämpar sig bra som biograf. Kompisen Ola Sandborg berättar. Vi satt där och tittade på film. Ola hade en projektor som gick på likström. Och det var ju bra eftersom det bara fanns likström i kåken. Vi hade två filmer att växla mellan. Dels en gammal porrfilm från 1939. Dels en film som handlade om elefanter som flyttade timmer. Ville vi att det skulle bli lite mer spännande kunde vi ändra hastigheten. Vi var inte så kräsna på den tiden. Trots att Olle nu hade ganska gott om jobb. Han skrev teatermusik för Dramaten. Var med i en Pekka Lang-revy. Stod på scen när NK skulle sälja tonårskläder. Och när Folket i Bild skulle hålla litterär soaré. Gjorde hans vidlyftiga krogliv att skafferiet på Bastugatan ofta gapade tomt. En födkrok var radiosamarbetet med Beppe i programmet Dagboken. Det skulle resultera i en av hans karriärs mest folkkära visor, Mitt eget land. Som vanligt med en text av Beppe och musik och sång av Olle. Den sändes första gången i Dagboken i januari 1959 och spelades in på skiva på hösten samma år. Med sitt tydliga budskap om pacifism och internationellt samarbete var den Olles mest politiska visa hittills. Att den låg helt rätt i tiden skulle han snart förstå. Vi sålde den till Kooperativa förbundet efter att den bara gått en gång på radio. Så vart det val och då ringde vartenda parti och sa att de ville att jag skulle komma och sjunga den. För den stämde precis med deras inställning. Melodin hade en oanad dragningskraft i kalla krigets 50-tal. Det som börjat med Koreakriget 1950 och Ungernkrisen 1956 hade nu eskalerat till en kapprustning mellan oförsonliga fiender. Även andra artister tog upp låten på sin repertoar.
En av dem var skådespelerskan Monica Nielsen. När hon först fick den i sin hand tyckte hon att den var lite väl sentimental. Men ganska snart skulle hon märka hur användbar den var. Och ännu är. Det blev ju världens låt. När jag har varit ute och sjungit på fredsgalor har jag tänkt, det finns ju egentligen ingen enda jävla sång som handlar om fred. Det är alltid vi ska kämpa. Men mitt eget land passar i alla sammanhang, har hon sagt. Vi stannar på Söder, men jag tror Olle är på väg någon annanstans. Det börjar i Gröna Villan, sen tar han sig iväg någon annanstans. Det är en sommardag 1960. Olle har letat sig ner från sin övervuxna trädgård på Söders höjder till de dammiga klara kvarteren på Nedre Norrmalm. Hans höggravida fru Elisabeth är antingen kvar där uppe i Gröna Villan eller har åkt på ett av sina regelbundna besök till föräldrarna i Halden. Olle kliver in på tändstopet på Vattugatan 8, en av Klaras mest klassiska journalistkrogar med anor från 1895. Ett ställe med murrig träinredning, heltäckningsmatta och barska servitriser i vita blusar och svarta kjolar. Eftersom Aftonbladet och Stockholmstidningen ligger runt hörnet är det framförallt deras reportrar som frekventerar tändstopet. Medan Dagens Nyheters reportrar hänger på restaurang V6 på Klara Västra Kyrkogata och Expressens på Sankta Klara på Klara Södra Kyrkogata. Var Svenska Dagbladets journalister håller till efter att deras stamlokus Rosenbad togs över av regeringskansliet 4 år tidigare är inte så lätt att veta. Vad däremot alla känner till är vad som väntar dessa anrika tidningskvarter. Inom några år ska de jämnas med marken. Tillsammans med stora delar av den unika stadskärnan på Nedre Norrmalm i det som kommer att kallas cityomvandlingen. Denna företeelse kommer Olle att få anledning att återkomma till. Men det är inte därför han är här idag. Nej, det är kärleken som har fört honom hit. Eller snarare föreställningen om kärlek, svek och försoning. Så som det beskrivs i en låt han just komponerat. Det enda den saknar är en titel. Och det är därför han nu stämt möte med sin gamla skolkompis Maj Sjövall. Det hände ibland att han testar sina låtar på mig. Den här verkade handla om en knepig relation med någon brud. Han hade ofta sådana. Men det var inte det han ville prata om. Han ville veta vad jag tyckte den skulle heta, berättar Maj. Medan de satt där i den stoja lokalen bland dignande askkoppar och skummande ölglas på solkiga dukar lät Olle sin vän försiktigt smaka på den korta titeln. Han ville kalla sin låt för Trubbel och sa, vad tycker du? Kan man göra det? Kan man använda det ordet? Maj gav sitt klartecken och resten är, som han säger, svensk musikhistoria. Låten var inte bara Olles första egna visa som blev en hit. Det var också hans första försök att närma sig den kärva och osentimentala berättarteknik som skulle bli hans speciella signum. Något som på alla sätt återspeglades i den korta, krassa titeln.